Klart. Ett. Två. Kör. Där framme har vi ett Forza Sisu. Rand om täten, Mark Rosadvi för 8 Maroon Delight, där som andra 3 Prince Charm, därefter 2 Crown Corn, 4 PJ Hong Kong, 5 Libby Beauty. Den fortsatte täten nummer 1 Forza Sisu, galopp för 3 Prince Charm, där som andra nummer 4 PJ Hong Kong. Där bakom 2 Crown Corn, 5 Livy Beauty upp till 500 meters passeringen. Halvvarvet på 21,3. Lucka till femte hästen som är 7 Homebound. Dit ner ser vi 15 Sanella. Men nu har de här, där har vi 6 Dubois Flip ska jag säga. Och om du bara flippar vi. Diskvalificerad häst med 4 PJ Hong Kong, Amanda Bergstrand. Bakom 11 Mr. Valdemar, 10 Super Igor, ledande 1 Forza Sisu kommer upp till 1000 meters passeringen på 19,9. Leder med 5 Livy Beauty på utsidan. Där som tredje 2 Crown Corn upp som fjärde 11 Mr. Valdemar har i sin rygg 6 Dubois Flip, där invändigt finns 7 Homebound. Bit ner i andra så ser vi nummer 10 Super Igor. Har i sin rygg 13 Photo of Rapida, liten lucka till 12 Rocky Mountain, stor sådan till 8 Maroon Delight, 9 Dansör Pili. Men det är ett Forza Sisu som har några längder till 5 Livy Beauty, där som tredje 2 Crown Corn, som fjärde 11 Mr. Valdemar, vi ser det som femte 10 Super Igor. På frammarschen bit ner nummer 12 Rocky Mountain. Vi går in i slutsvängen, ett Forza Sisu alltjämt i täten. Där invändigt har vi 11 Mr. Valdemar uppe nu som andra häst. Kortgåendes uppe nu som tredje nummer 10 Super Igor. Ett Forza Sisu, 11 Mr. Valdemar där som tredje 10 Super Igor, som fjärde 5 Livy Beauty. Så är ställningen här vid upploppets början. Ett Forza Sisu fortsatte med någon längd till 11 Mr. Valdemar. Det är fortsatt ett Forza Sisu, 11 Mr. Valdemar försöker att gå närkamp med det. Molly Johansson, det är ett Forza Sisu.